5 som jag har pratat om. Nytillskottet Scott Nichols. Nummer 6 Kim Nilsson. Och nummer 7 det är Anders Mellgren som kommer från Hagfors. Peter Jansson är lagledare. Och i vargarnas lag så väljer vi att hålla ett extra öga på stentuffe britten Scott Nichols, körande för Coventry i England, Gniezno i andra ligan i Polen och kom över nu till vargarna i sista transferfönstret ifrån Dackarna i en byteshandel med Taivo Finden som gick till Dackarna och Scott kom hit till Tika Maxi Arena igen. Var med och tog vargarna till SF-final 2010 och kan åka riktigt fort på småbanor speciellt, och det är ju precis vad Norrköpings hemmabana är. Och så här säger britten om att vara tillbaka i Norrköpingsklubben. It's very good to be back, you know. I have some good memories here, and you know, when I raced here before, I had a good time and I enjoyed myself. So, you know, the season's not been so great for Vargarna yet so far, but you know, it's the second half of the season, so hopefully we can turn the fortune around and can finish the season off strong. It was a nasty crash there for you a couple of weeks ago. How is the injury? Yeah, it's not as good as I'd like. It's still not 100%, but it's good enough to race, and you know, that's what I have to do. And I guess the reason that you moved to Norrköping from Målilla is that you more meetings. Yeah, you know, Målilla, I had a couple of meetings, but I was only the kind of reserve rider, and you know, they couldn't guarantee me the meetings, and you know, it was a good club and I enjoyed it there, but also I enjoyed racing here. So for me, it was you know, it wasn't either way would be a good thing for me, but you know, I have better chances of meetings here, and that's what I want to do. You know, my job is to race, and that's what I enjoy. Scott tycker det är härligt att vara tillbaka i Norrköping. Han har fina minnen härifrån och vill vara med och försöka vända på det här. Han känner sig inte helt hundra efter den där olyckan för några veckor sedan. Men han är glad att få vara med och racea igen och ser fram emot att göra det bra för Vargarnas del. Nu vänder vi oss till Vargarnas lagledare Peter Jansson. Vad har du för förväntningar på Scott Nichols ikväll? Scott är en teamplayer för oss och han kommer gå ut och göra ett jätteviktigt jobb med hela laget. Vad har du annars för känsla inför den här kvällen? Känns bra inför den här kvällen. Det är första gången på länge som vi har en 1-5 som fungerar bra ihop. Och sen har vi två bra reserver. Märker du av några spänningar eller liknande där nere med tanke på att det är så här många som vi kallar det för måste-matcher nu framöver? Alltså, vi är rätt fokuserade. Vi vet vad vi måste göra och vi har satt oss i den här situationen själva. Sen vad det beror på med olyckor och avhopp och sånt. Men vi har satt oss i den här situationen och det är upp till oss att reda ut den och vi gör det fokuserat. Vad tänker du det kommer att bli avgörande ikväll? Reserverna måste åka bra som vanligt. Sen hoppas jag att PK och Bjarne kommer upp i den standarden de ska hålla. Kanon, tack så länge Peter. Lycka till. Tackar. Mats, vad säger du om det som Peter är inne på? Ja, naturligtvis måste de få igång alla killarna. Förhoppningsvis så lyfter ju skott här nu, men tittar man på laget som sådant så är det ett väldigt komplett lag. Alltså det är bra reserver, Kim kan banan utan till, duktiga förare på, från 1-5 alltså, så de ska vara duktiga. Nu vänder vi oss mot gästerna, lagledare Hammarby, Anders Fröjd. Vad har ni pratat om inför den här kvällen? Nej, vi har pratat om första svängen är viktig här, va? Och det gäller att vara med från början. Kan ni få någon extra input av en förare som Medzinski som ju hade det här som sin hemmabana förra säsongen? Nej, alltså Medzinski åker ju väldigt speciellt drevat. De flesta åker 60-62 här, men han åker 57, så att det går inte att lyssna för mycket på han. De har ju olika trimmar och sånt här, så att det går egentligen inte att jämföra. Men det är ju i alla fall ett riktmärke 60-62. Okej, vilka ser du som dina nyckelförare ikväll? Troy Batchelor. Tack så mycket Anders, lycka till i afton. Tack. Det var ett givet svar på den och vi var inne på det inledningen av sändningen också, Troy Batchelor. Ja, Troy har inte kommit upp i den kapaciteten i år heller som han hade i fjol. I fjol var han otroligt duktig överallt där han åkte, men tycker att han har haft en trend, uppåtgående trend, så självklart är han en nyckel speciellt på reservplatsen nu. Det är många som säger att det är en ganska speciell bana det här. Kan du utveckla vad det handlar om? Ja, alltså det är en väldigt speciell bana. Det är otroligt långa raker, det är tajta, snäva svängar. Så att precis som vanligt som vi brukar säga, var med från start, åka, avvakta, gör misstag. Fyra enormt duktiga förare ute, så är det väldigt svårt att komma om. Man brukar prata om att det inte blir så mycket omkörningar här, men jag pratade med några av publiken som är på plats här och sa senast, var det mängder med omkörningar? Ja, alltså får de till banan och banan är bra så kan det bli bra speedway också, men
det gäller för förarna att veta hur man ska hantera banan också, för den är speciell. Ja, nu ska vi alldeles strax dra igång. Vi är framme vid det första hitet alldeles strax, och de som ska göra det för hemmalaget är Peter Karlsson och Bjarne Pedersen, och för gästerna Adrian Midzinski och Dennis Andersson. Rutinerade Peter Karlsson rullar ut på banan, och Dennis Andersson, betydligt yngre, vår bästa svenska junior, har det där snittet i elitserien och har lyft sig om vi jämför med förra säsongen som Morgan var inne på tidigare. Och han är alltid fokuserad, har höga krav på sig själv och brukar må illa innan matcherna. Så även idag, så han har spytt här någonting innan matchen. Ja, men han har den här inställningen till sporten, och det är det vi måste få fram mer utav i svensk bil, att juniorerna gör det tuffa jobbet som behövs för att kunna komma upp i världseliten. Och det är Dennis fullt inriktad på att åstadkomma. Men det är tufft utgångsläge han har, bana 4, här i första hitet. Ja, det är det helt klart, helt klart. Jag vill också säga det, att vargarnas lag de ställer på benen idag, vill jag nog säga att det är det bästa de har gjort på hela säsongen. Peter Karlsson och Bjarne Pedersen, bana 1 respektive 3, och Midzinski mellan dem. Midzinski som var vargarnas bästa förare snittmässigt både 2009 och 2010. Han hade ju ett snitt på 2,13 inklusive bonus 2010. Nu sätter vi igång matchen mellan vargarna och Hammarby. Bjarne hade en bra start från inne. Dennis är bra med på fyran här. Absolut, Midzinski trea. Peter får jaga från krön. Oh, Midzinski problem, och då kom Peter Karlsson på insidan. Nu får Dennis Andersson se upp. Ja, PK förbi och 5-1 läge. Midzinski var där och försökte störa Peter Karlsson. Ja, Peter är ju suverän att kunna svänga en cykel, och han höll ju insidan där i tredje och fjärde böjet och så förbi båda Bajen-killarna. Ja, vi hörde precis Peter Jansson, lagledaren, säga att han ville att Peter och Bjarne skulle lyfta sig ett snäpp. Och här visar de i klass i det första hitet. Sista kurvan. Vargarna på väg att få en smakstart. Och en femetta direkt. Och då blir det liv på läktarplats, må ni tro. Bjarne Pedersen och Peter Karlsson. Bjarne fick en väldigt fin start. Här har vi startmomentet. Bjarne har en klocka från ettan där, och Dennis är bra med från banan 4 och trodde han skulle försöka gå runt, men det gör han inte. Han väljer att komma tillbaka lite in i banan och safe upp en 3-3 som var tänkt här, men här gör ju Midzinski ett kraftigt misstag när han står på tvären, och Peter gör en kanonutgång där i fjärde början och tar sig förbi båda killarna här och trycker på Dennis rätt så bra här. Bra kört av Peter. 59,1 var segrartiden. Och poängfördelningen 3 till Pedersen, 2 till Karlsson, 1 till Midzinski och Dennis Andersson 0. Ja, Mats, det här är väl precis den starten som vargarna behöver i den här typen av match. Absolut. Banan ser lite så här rafflig ut lite här och var, men tittar man på Peter, hans rutiner i andra svängen, han visste precis vad han skulle göra, så att han kan svänga på de här småbanorna. Det är viktigt att man hittar runt här alltså, för att få de här poängerna. Hur var den? Var den rafflig? Ja, han ser ut att vara lite rafflig i ingångarna där borta. Vi får höra vad Peter Karlsson säger. Vad tycker du om banan? Ja, jag vet, det är svårt att säga nu. Det var bara första hitet, men det är lite besvärligt där ute. Men det var en hygglig utgång på fjärde böj där. Ja, okej. Okay, men de andra körde bort sig, så att det var bara följa spåret och hänga med Bjarne. Men jag misstänker att det känns ganska skönt att få den här starten på den här matchen. Ja, det är viktigt. Och min startbana är rätt så tuff i första hitet, så att jag är nöjd med utdelningen. Kanon Peter, tack så länge. Tack. Nu kliver vi över till andra hitet och till reserverna. Kim Nilsson, Anders Mellgren och dessutom Kamil Broszowski och Troy Batchelor. Troy Batchelor på innebanan, nyckelförare Anders Fröjd. Han skadades ju allvarligt på försäsongen. Skadade ryggkotor i en motocrossolycka. Och haft en svajig form den här säsongen. Han har haft det tungt, men han har kommit igång nu de sista, kan man säga, sista månaden i Swindon har han levererat riktigt bra. Och lite halvdant än så länge i Leszno i Polen, men han är på rätt väg, helt klart. Hans femte match i elitserien den här säsongen. Han har med sig Kamil Broszowski
han kan ju inte någon ha några höga förväntningar på den här banan. Nej, det ska bli roligt att se om han hittar runt här överhuvudtaget. Kim Nilsson emellan de båda Hammarbyförarna och Anders Melgren är längst ut. Kim Nilsson, vi har sett tidigare, han får en bra start, ja, då han är han svårslagen. Ja, det tror jag. Kim Nilsson är med på utsidan. Brozovski är trea. Ja, han är uppe på andra plats. Suveränt kört på lappen. Kim vände till och kom innanför. 4-2 läge nu för Hammarby. Åh, Kim Nilsson här har gått på bakdäcket. Kommer på lacken igen. Nu är det 5-1 läge för Hammarby igen. Gästerna på väg att replikera direkt. Men det här är en kraftig överraskning för mig att se Vituva Brozovski kunna ta sig runt där på banan så pass bra som han gör. Det är ingen polackbana direkt här, Stefan. Nej. Han är född 1987. Har ju kört i Hammarby tidigare. Gjorde det säsongen 2009. Här blir hans fjärde matchen här säsongen. Och ersätter alltså skadade Alexander Edberg. Han är imponerande utav Brozovski som följer med Bachelor på ett bra sätt. Och Hammarby svarar upp direkt med en femetta. Melgren får enpoängaren. Och Kim Nilsson avstannande i målet. Han var imponerande. Mycket. Kim hade en bra start också där från huvudbana 2, men tror jag är innerspåret att ta vara på det. Brozovski hittar upp bra där från bana 3 där, och där kommer Kim innanför Brozovski, men håller på att gå på bakhjulet här på Troja där. Och då tar polacken vara på och vänder till och går innanför. Mycket imponerande av polacken faktiskt där, måste jag säga. 59,7 var tiden och Hammarby utjämnade direkt här i andra hitet. Just det, 6-6 skriver vi på resultattavlan så långt. Vad säger du om Brozovski? Nej, det är bara att hålla med Morgan. Om jag ska vara riktigt ärlig, Peter, så jag tror inte jag har sett en polsk förare komma hit och åka så pass bra som han gjorde i sitt första hit. Och det är smart, lugnt och sansat, det har jag inte sett en polack köra här förut. Vad är det som gör att ni inte tror det? Alltså, vi vet att vi har sett förare på polacker som kommer hit, alltså, som ligger och hänger i staketerna och kör i staketerna. Och, alltså, det är som skillnad på att komma ifrån de polska långa stora banorna och komma till den här teknikbanan. Men han gjorde det med 110% säkerhet, tycker jag. Nu är det dags för en hel del intressanta stjärnor i dagens fight. Vi är framme vid tredje hitet och då till exempel med Nicky Pedersen, Peter Kildeman och dessutom Tomasz Golob och Gregor Walaszek. Nicky Pedersen. Ja, han tog lag-VM-guld i lördags och fyllde på med ytterligare en bra insats i polska ligan. Han är i fin form, det vet vi. Också har med sig landsmannen Peter Kildeman. Han är 22 år gammal, kommer från Odense. Och Danmark har ju en bra generation. Och Kildeman tillhör den generationen. Ja, han är med där. Han gör första året i elitlig i England i Swindon. Och jag vet att Alan Rossett är där promotorn. Det var honoms första val när han började bygga laget. Och den här killen har levererat kraft. Jag tror han är på 14:e plats i engelska ligan så här långt i snittligan. Så en riktig racer. Han är inte riktigt fått till det till vargvästen så här långt. Men ett kraftigt sparkapital de har där. Och det är två rutinerade herrar för Hammarby. Golob och Walaszek. Bana 1 har ju varit riktigt, riktigt bra så här långt, så det ska nog mycket till om Golob ska komma över Nicky här. Men jag har varit med Golob här 2001 och hade han 18 pinnar här ute på 6 hit, så han kan den här banan också när han är på det humöret. Och Walaszek, om man har sina fina starter som man har ibland, så kan han också plocka mycket poäng. Här är Nicky. Oj, han är cykellängd före. Golob och Walaszek har tagit upp jakten. Hoppade till där för Golob och då kommer Kildeman. Bra Peter. Han utnyttjar det där misstaget. Lite liknande som Medzinski i första hitet. Det är någonting där bort i fjärde. Du får hugga dig lite för gubbarna menar något. Men vilken härlig form han är i, Nicky Pedersen. Han känns alltid trygg. Nu har han de här starterna. Så
som han hade för ett antal säsonger sedan när han blev världsmästare idag. Kildeman, han jagar på Valacek. Då vänder han till här igen, får vi se. Ett misstag av Valacek, så är han där Kildeman tror jag. Ja, Valacek håller undan. Ja. Nicky Pedersen tar 3 poäng i sitt första hit. 2 till Valacek, 1 till Kildeman och 4-2 för vargarna hitet som snabbt återtar ledningen. Och här har vi en av världens bästa starter från bana 1, Nicky Pedersen, och han kan släppa kopplingen och vet hur han ska bete sig på cykeln. Och Valacek försöker längst ut i banan här, men han är ju loss här med 4-5 cykellängder direkt. Här ser vi Golov då, som ginar lite grann in i tredje sväng, och Kildeman vänder till och kommer innanför och går förbi Thomas där. Mycket bra kört här, lugna danska. Och hittills den bästa tiden, 58,0 för Nicky Pedersen. Ja, vilken behaglig start på kvällen för Pedersens del. Ja, han är i den formen nu tycker jag. Vart man än ser honom köra. Han har kommit tillbaka till den här formen han var när han var världsmästare. Och frågan är om han inte är ute efter att jaga sitt fjärde guld, tror jag det. Och sen när det gäller Tomas Golob, det blir nästan tjatigt att prata om det här med vilket humör är han på idag. Var det hans humör idag vi såg nu, eller var det en engångsföreteelse? Ja, vi har sett hans humör förut, men rätt som det ska han åka ut och ta resten av treor också där. Så att vi får se det. Jag tyckte han började bra, men han valde lite fel spår i andra svängen där. Så att ja, någon chans det får han innan vi börjar. Och så har det varit snack om vädret också. Nu är det bra väder. Ja, nu är det fint väder, men... Ja. Vi får se om det där hänger på. Ja, vi får se. Hörrni, fjärde hitet, det är det vi är framme vid nu. Det får vi se för hemmalaget Scott Nichols och Kim Nilsson, för gästerna Magnus Zetterström och Troy Batchelor. Tillbaka på kråkvilan, britten Scott Nichols. Snittet är på 1,5. Mittemellan Jung och Mitsinski, som alltså skrev på för Dackarna som reserv. Fick köra lite grann, men som man sa i intervjun här innan matchen, han ville ha fler tävlingar och då blev det en bytesaffär där Taibofinnen gick till Dackarna och Nichols tillbaka till Norrköping. Och det tjänar ju även vargarna för, eftersom Taibofinnen har sagt att han inte åker en meter till för föreningen här efter några schismer de verkar ha haft. En pengaschism. Ja, det är väl något sånt. Nichols på bana 2. Innanför så har han Zetterström. Batchelor som inledde övertygande. Och så Kim Nilsson som inte fick någon klockren start i det andra heatet. Tappade sen och blev utan poäng. 10-8, ledning för hemmalaget. Du ser så, då kommer igång i tävlingen på bana 1 i videon också. Oj, vilken start han har stått där. Nichols, Batchelor. Kim Nilsson. Ja, han tar Batchelor. Oj, Troy. Mycket bra Troy Batchelor. Bra Kim på botten raka. Se om Kim svarar här, det gör han. Tuff fight om tredjeplatsen. Zetterström som hade en bra tävling i Polen i söndags, han plockade 10 poäng. Här kontrollerar han det fjärde heatet. Och nu har Kim Nilsson fått Batchelor på ett betryggande avstånd. Sista varvet på väg mot matchens första oavgjorda heat. Zorro har ju även haft vargarna som hemmabana här under några år, så att... Här hittar han runt bra. Mycket bra kör. Zetterström vinner hitet för Nichols och Kim Nilsson. Och ingen poäng den här gången för Troy Batchelor. Och alltjämt ledning då framma, eller för vargarna ska jag säga, med 2 poäng när vi har kört 4 hit. Och det är återigen bana 1 här, och det är Zetterström den här gången. Scott ger Troy en liten resa här i första svängen som Kim tar vara på. Kommer innanför vita linjen och passerar Troy här. Troy, han svarar, går lite på utkanten här och går om Kim här i fjärde böjen. Det är tufft däremellan. Men återigen så tar Kim hand om tredjeplatsen. Zetterström får en bra start och det behöver han. Det var alltså matchens första 3-3 hit.
när Zetterström vann före Nichols och med Kim Nilsson på en tredje plats. Och det betyder att vi har 13-11 efter fyra körda hit. 57,9 var tiden för Zetterström. Så att det gick snabbare i det här hitet än i det tredje hitet. Ja, vi hade ett litet frågetecken kring formen på Zorro. Då fick han en pangstart, alltså både vad det gäller starten i racet och på tävling. Ja, dels har han kört där förut, Magnus. Och en bra start på en tävling brukar vara att Magnus håller i sen, tycker jag. Och han gjorde en kanonhit från start till mål, tycker jag. Så att, förhoppningsvis håller det i sig hela tävlingen nu. Mm, Magnus, vad säger du om det första hitet här? Det är ju alltid skönt att få gå ut och vinna ett första hit så här. Men det kommer vara ganska avgörande från första plats nu. Det är så pass mycket bättre fäste från ettan så att jag tror att det avgörs där lite i början här nu. Vad betyder det att du har haft det här som hemmabana? Ja, inte ett dugg. Det är, du vet, det här är ju 1990-91 tror jag åkte för vargarna så att jag har gjort några varv. Jag tror jag har gjort några varv runt jorden sedan dess. Är det inte så, Magnus, egentligen? Så har du alla spillvargbanor i Sverige som hemmabana eftersom du har kört i så många år nu så det spelar ingen roll längre. Ja, jag trodde du skulle säga att jag åker för alla klubbar också. Just det. Om vi säger så här då, är det en bana som du trivs på? Ja, alltså, det är ju en svår bana. Den ska inte passa min stil, tror jag i alla fall. Eftersom jag åker ju med benet lite längre bak. Jag har inte det framåt som många har och jag tror på de här tekniska banorna, då ska man egentligen ha benet framåt och inte lägga bak det. Men, så att det ska nog passa med lite längre banor egentligen. Fortsätter du med sådana här pangstarter så är det väl bara att köra? Så är det ju, absolut. Ja. Så att, det är bara att hålla i nu. Tack så länge, Magnus. Tack själva. Nu är det dags för oss att ta en liten kort paus. Strax är vi tillbaka, då laddar vi upp inför heat 5. Ja, det här är... Hjulen är ju tevarnshjul. Och sen är det ihop. Lödd och van. Och sen motorn är... En cigaretthändare som ser ut som en jaktmotor. Välkomna tillbaka till Norrköping, ett soligt ICA Maxi Arena och en fin inledning på den här kvällen. Vargarna mot Hammarby. Ställningen här i den här fighten är 13-11. Vi hade med oss ett resultat sedan tidigare. 52-38 i Hammarby favör. Det körs ju på ytterligare tre stycken arenor idag. När det gäller Västervik, Dackarna är det bortaledning 10-8. Helt jämnt så här långt mellan Indian och Piraterna. Det står 9-9 i den matchen och Elit Vetlanda Valsarna 7-5 är ställningen där. Nu, nyheter. Under transferfönstret gjordes en rad övergångar och Dackarna stod för några av de mest profilstarka. Målilla-klubben har hämtat in både junioren Viktor Palovara från Valsarna liksom den tidigare vargarna-föraren Ty Woffinden. Samtidigt går Scott Nichols i motsatt riktning och lämnar Dackarna för vargarna. Indianernas Jonas Kylmekorpi vann i helgen sin tredje deltävling för året i långbane-VM. Kylmekorpi fick kliva högst upp på pallen i franska Marmande före Josef Frank, Tjeckien och Martin Smolinski, Tyskland. Resultatet gör att finländaren alltjämt leder VM-serien i långbana. Danmark är världsmästare efter att ha vunnit finalen i lag-VM i Målilla. Tävlingen avgjordes i sista heatet då Nils Christian Iversen tog målflaggan före Jason Crump, vars Australien slutade tvåa. Danskarna bröt därmed en svit med tre raka polska guld. Ryssland kom på tredje plats medan Sverige slutade fyra och blev utan medalj för första gången på 5 år. Jag kan väl fortsätta då följa upp lag-VM och framförallt den svenska insatsen. Och då verkar det som att du har lagt bort motorsågen. Jag trodde du skulle ha den med dig. Ja, det är klart man kanske bör såga, men jag vet inte vad jag ska säga. Det är klart att det är svensk fiasko med tanke på att man kör lag-VM på hemmaplan. Vi hade stora förväntningar på det svenska laget. Det varit mycket kritik på vilka förare vi skulle ta ut. Och så det är lätt att vara efterklok i efterhand, men tycker att de underpresterade naturligtvis. Mm. Vad säger de världsmästarna, Danmark? Nej, det är bara att gratulera. De hade med två stycken hungriga förare, varav jag vill påstå kanske två av de absolut snabbaste. Sen hade de två av de absolut duktigaste juniorerna i världen just nu. Så att,
var ingen som gick att stoppa dem, tycker jag. Nej, 2 minuters klockan är igång vad det gäller 50 hit. Men du hade en liten nyhet vad det gäller svensk tillskott. Ja, någonting som är kul vad gäller svenska juniorer så är det så att Mattias Törnblom faktiskt har skrivit på för engelska elitlaget Coventry och kommer att göra debut inom en snar framtid där. Och en bana som kommer att passa honom, det är kul. Vi är framme då vid det 50 hitet. Vi har en förändring vad det gäller hemmalaget. Anders Mellgren kör inte in istället med Kim Nilsson. Han bildar par tillsammans med Bjarne Pedersen. Och för gästerna, Gregor Valaschek och Kamil Prochowski. Tredje hitet för Kim Nilsson. Efter en nolla i det första blev den enpoängare i det fjärde hitet. Och nu är han på banan igen. Den unge stockholmaren. Valaschek. Ja, han körde ju första lag-VM-kvalet i Bytgårds. Ja. Men stod för en svag insats och blev bortplockad. Ja, han blev väl uppbyvad innan tävlingarna i början. Han har gått ifrån Bytgårds till Tjejshov i år. Och det är ju inte populärt i Polen när man byter klubb. Så att det var väl inte det varmaste mottagandet han fick. Och nej, han klappade ihop helt enkelt. Bjarne Pedersen står på bana 3. Och så Prochowski. Som imponerade i det andra hitet. Ser du vad han kan göra i det femte hitet från ytterbanan? Det ska bli roligt att se om någon kan störa bana 1. Han har 4 hitseglar idag från bana 1. Så att det kunde vara lite roligt om det kunde bli lite ombyte på den banan. Nu är det tuffare in. Det är polacken. Valaschek. Kim Nilsson kunde med. Ja, det är tajt. Ja, mycket bra, Gregors. Och det är Bjarne Pedersen på tredje plats. 3-3 efter det första varvet. Ja, han får se upp Bjarne Pedersen. Prochowski är där. Ja, han är där hela tiden, Prochowski. Och hugger ett misstag sedan han förbi Bjarne. Tredje fot för Hammarby att Valaschek på den här starten. Grabbarna sa att banan var lite tjock och så här innan tävling, men jag tror det kan bli en rätt så bra racing här faktiskt när de börjar redan nu och flytta ut i banan. Har inte kommit någon regn här över banan under dagen. Det kom några stänk några timmar innan match, men ingen fara alls. Valaschek vinner det här hitet före Kim Nilsson och Bjarne Pedersen tar en poängaren. Och på nytt ett oavgjort hit och då är det alltjämt ledning för vargarna med 2 poäng. Gregor Svallasek fortsätter att köra bra på den här banan. Då har vi gul huvud Gregor Svallasek på bana 2 som har en bra start och gör över Kim. Och Kim ginade igenom första svängen lite grann där, men Svallasek håller i på utsidan och tuff in i tredje sväng där och går över Kim Nilsson. Flyttar ut lite grann i fjärde böj och får bra driv ur svängen och reser på lite grann på bort och rakan och sen är han loss. Men som sagt, när de börjar flytta ut så här tidigt i tävlingen, då kan det bli lite racing här vad det lider. Ja, vi hoppas på det. 58,0 tiden för Valaschek. Ja, vi hörde Anders tidigare vara inne på att Troy Batchelor blir nyckeln i dagens match. Men kanske blir det Valaschek, 5 poäng på 2 hit. Ja, han har startat tävlingen bra tycker jag. Och även om han inte fick med sig några poäng nu så är jag fortfarande imponerad av Kamil Brzozowski som var ute och körde nu. Jag tyckte han åkte följsamt. Det är inte lätt att åka om här heller, men ett par sladdningar till tror jag. Så det jämnar till ytlaget lite grann så kommer det bli riktigt bra spel. Vad är intrycket så här långt av Bjarne Pedersen? Rutinerad kille, det här gäller att komma med. Han brukar inte göra stora ovationer om han kommer efter, utan han är duktig att starta och när han kommer iväg så åker han fort. Har ni tittat på den här startlistan? Det står en sexa på den och dessutom 4 stycken förare. Dennis Andersson, Nicky Pedersen, Adrian Medzinski och Peter Kildeman. Ja, frågan är om någon kan utmana den här killen. Också övertygande ut för Nicky Pedersen i hans första framträdande. Det är Dennis Andersson som står alla längst in. Där har ni Adrian Medzinski som inte fick någon bra start på tävlingen efter misstaget i andra sväng som öppnade upp för Peter Karlsson. Ja. Och det missgynnar inte Nick att det lyser lite material på banan heller, så att det är precis som du säger Stefan, det ska mycket till om man ska tappa några poängar idag känns det som. Kildeman gjorde det bra i sitt första hit där han också utnyttjade ett misstag i andra kurvan. Det var ju Gollob. Ja. Han är väl egentligen lite mer än fartåkare då, men
får han ligga och träna här, och jag menar i England när han åker på Swindon och så ska de till Lakeside och till Eastbourne och sådana korta vanor också. Så han kommer att lära sig där. Han är bara 22 år grabben, så han har ju framtiden framför sig. Och många danskar kommer ju över till England tidigt och lär sig. Ja, precis. Jag tror den här också har varit i Newcastle här för mig att vinna, och där har ju mängder av, även Nicky Pedersen började sin karriär i Newcastle i England, så lite plantskola. 16-14, ledning för Bardiana. Nu skickar vi iväg det sjätte hitet. Oj, den här tar han väl om. Jag tror att Dennis rör upp lite där, ja. Men den där är gränsfall att han ska ta om, för det är Dennis som rycker och han tappar på det, va. Nu får han en ny chans, men vi ska se på reprisen här. Ah, Nicky rycker också, så det gjorde han rätt, Oman. Peggy Svedberg är domare. Ja, och han har gjort en väldigt bra säsong så här långt. Och en varning delas ut till Nicky Pedersen. Ja, den vet jag inte om jag kan hålla med, för det var ju Dennis som ryck till, och det var nog då Nicky ryck till och PG släppte tejpen, så att... Ja, det känns ju faktiskt hårt, för att det är ju så också att när någon rycker så händer det ju lätt att de andra förarna blir störda, och det kan mycket väl ha varit så i det här läget, ja, för Nicky. Ja, visst. Speciellt bana 1 och 4 rycker, va? Jag menar, du står i jämtron och du tittar ju ofta på den magneten där du har närmast till då, så att i det här fallet så tittar ju Nicky givetvis in och ser Dennis rycker till, och då rycker Nicky till och tejpen går, så att ja, den är kanske... att mer rättvis med en omstart på dem. Men han är på hugget, dansken. Ja, men det är han. Och spännande att följa Nicky Pedersens säsong. Förra säsongen så körde han ju England och sa ju själv mer eller mindre att det var ett litet mellanår. Han behövde köra många tävlingar. Han såg det ur ett ekonomiskt perspektiv. Nu gör han inte det i år, för nu är han fast besluten om att ta tillbaka VM-titeln. Ja, och så som han levererar i ligorna nu i Polen och i Sverige, så går det nog inte någon nöd på honom, det tror jag inte. Utan Nicky är nog så här, vad jag har förstått, att blir det för mycket för honom, lite likadant med Andreas, blir det för mycket tävlingar, va, då kan det bli en negativ effekt. Sen finns det ju de killarna som Fredrik Lindgren, de vill ju åka 3-4 tävlingar i veckan, så det där är ju väldigt personligt. Vi såg också här när Peter Jansson talade om för Nicky att han hade fått en varning. Då pekade Nicky på Dennis då, så att han var nog inne på samma linje som du och jag har, Stefan. Det är ett nytt försök med det sjätte hitet. Med den här uppställningen. Det var roligt att se om Dennis skulle hoppa iväg här så Nicky får jaga lite grann. Jag tror jag menar att det finns lite spår att hitta runt som det ser ut. Hammarby vann ju hemmamatchen med 14 poängs marginal. Ska också delas ut en bonuspoäng efter det här mötet. Pedersen. Ska vi se om Mitsinski, vad han kan göra. Åh, Kindervann är med också. Var det tajt in. Kan han rulla Dennis Andersson? Ja, han gör det. Snyggt kört. Mycket bra. Hoppade till för Mitsinski. Kindervann var inte tillräckligt nära. Oj, Kindervann och kull! Oj. Slog i skallen. Ja, där blir han kvar. Hitet stoppas förstås. Vände runt och drog i bakhuvudet rejält. Cykeln på sig också, ser det ut som. Nej, går runt helt enkelt. Ja, nu han sitter uppe. Och vi hoppas förstås att han klarar sig bra, Kildeman. Och domaren har valt att frysa hitet. Vilket betyder att vi har 3-3 också i det här hitet. Det skiljer fortsättningsvis 2 poäng mellan lagen, ledning för Vargarna. Jag trodde först att det var någon maskinproblem eller något, men så onekligen lite lustigt ut. Tre poäng alltså till Nicky Pedersen, 2 till Mitsinski, 1 till Dennis Andersson
och 19-17 då efter 6 hit. Mats, vad är det som händer egentligen när han går omkull? Ja, alltså när man tittar där, jag skulle vilja se en repris. Jag vet faktiskt inte om det är så att Peter Kildeman lägger ner cykeln så pass mycket i ingången så att kedjeskyddet släpper till och med och att han lyfter framhjulet och sen inte får någon kontroll på. För som vi har pratat om tidigare, alltså när du går in i svängarna, så vi inte riktigt där, men när man går in i svängarna så måste man lägga ner otroligt mycket med den fart man har i ingången här. Och ibland kan det vara så att ska se när man ser när han lägger ner. Ja, för det ligger ett kedjeskydd efter han har vurpat där. Det kan vara så. Men som sagt, det släppte för honom i vilket fall som helst. Och då är det inte så mycket att göra åt för att det svänger så pass tvärt där, så att man måste vara med lite grann med en gång. Blir han för offensiv i det läget när han känner att han får närkontakt? Nej, alltså Peter är ju som de andra danskarna nu. Han satsar hårt och vill vara med och kriga om de här poängerna. Och tyckte han gjorde helt rätt där, så att jag tror någonting hände. Mm. Vad tycker du om matchen så här långt då? Vargarna har ett litet grepp, ja, men det är jämnt. Det är jämnt, det är bra. Jag tycker banan är fantastiskt bra mot vad vi trodde den skulle vara från början. Och som sagt, nu är vi tillbaka det här med att man sladdar mer sällan än vad man gjorde tidigare. Och jag kanske hade önskat nu att man skulle sladda lite oftare, lite snabbare för att få ännu mer jämnare bana och tätare hit, men det kommer. Mm. 19 poäng har Vargarna tjänat ihop så här långt ikväll och vi kan väl titta på de som har gjort det. Detta är fördelningen och hittills så är det ju framförallt då Nicky Pedersen. Vi sa ju att han var en nyckel inför kvällen och ja, det var ingen nyhet direkt. Nej, ja, Nicky är ju värdefull vart han än är och sätter på sig sin hjälm så åker han ut och levererar. Spännande att se vad det tar vägen för Scott Nichols ikväll också, inledde med en tvåa. Ja, han kommer att plocka de där värdefulla poängerna som de har saknat tidigare i varje nu. Så att jag tror att det är en fördel för hela laget. Hammarbys inledning, vad tänker du där? Nej, det kan bli tufft där. Kommer Gollo bli igång också med tanke på Wallaseks start där, så det kan det bli riktigt tufft. Då kastar vi oss över det som är hit 7 ikväll. Och då får vi se just Wallasek och Gollo i par mot Peter Karlsson och Bjarne Pedersen. Det kan bli något bra. Bjarne Pedersen som inledde med en hitseger, sen blev det en enpoängare. Så Gollob blev nollad i det tredje hitet. Där Wallasek tog två. Så det här är andra framträdande tillsammans. Och Peter Karlsson mellan de båda Hammarbyförarna. Peter som, när vi var här tidigare under säsongen när de körde mot Västervik, så körde Peter mycket bra. Tvåsiffrigt har ju också gjort det vid något tillfälle till, men har också haft kvällar i elitserien där det har varit mindre med poäng. Spart lite grann mycket upp och ner för honom också. Vi var inne på Gollob lite grann förut där, då glömde vi också nämna det att när vi pratade om vad han låsta komma efter kraschen i Hammarby där uppe, det var ju, han gjorde ju en riktigt bra Grand Prix igår som han kom igång efter ett par hit och kanske var snabbast, men tyvärr åkade ut för ett spörregn inför finalen och drog en nitlopp, men som sagt var, Liga Speedway är inte tillbaka i rätta jag än. Det får vi se. Vi kul att bara tre Gollob. Wallasek hoppade iväg bra. Gollob inte alls med. Peter Karlsson på insidan. Pedersen där ute. Ska vi se vad Gollob kan göra. Han har ingen flyt i åkningen, Thomas. Alltså, han står på tvären och tar lustiga spårval. Men Wallasek har ju kommit igång i alla fall och när han är så här då är han riktigt, riktigt snabb. Se om Peter kan hitta på någonting i huvud här på andra plats. Nu ser Wallasek kan flytta ut sig lite grann och få lite längre raker och ut i materialet lite mer. Nu ska vi se om Gollo kan göra någonting på Bjarne här då. Varvet kvar. Ser ut att bli fjärde raka tredje hitet. Ah, Gollob, nu kommer han. Får Bjarne Pedersen sig uppe. Gollob flyttar ut. Du ser, han är inte i balans. Alltså. Det är... Även Bjarne Pedersen långt ut. Staketet också, ja. Men han lyckas ta in poängaren. Gollob uppe. Ja, det gick bra med Gollob och det är skönt. Och då är det fortfarande ledning för Vargarna med två poäng. Vi vet ju att Wallasek är erkänd starter och får till en kanonstart där Peter så bra lite grann lägger sig innanför. Och
känns lite grann som hit det blir avgjort där, även om Gollob jagade sen. Jag skulle däremot vilja se att Peter Karlsson flyttar ut lite grann för att få med sig lite mer fart ut i svängarna. Han åker väldigt, väldigt långt in, väldigt tajt när han går in i svängarna också. Lite grann som alla checkhockten nu, precis som Morgan nämnde där. Alltså, flytta ut lite grann i banan, få med dig mer fart ut i svängen. Vi förstod vad du menar ändå. Det var lite västgötska inne där. Ja, men absolut. Jag gillar det. Men vi kan i alla fall konstatera att segertim blir 58,7 här och att Valacek alltså tar en ny trea. Totalt sett så har han fixat in 8 poäng. Så här då. Ja, mycket starkt gjort. Vart ju väldigt kritiserad för att han inte plockat tillräckligt med poäng i lag-VM:et nere i Bydgård också. Men du, vilken besvikelse Tomas Gollob, inte bara för oss utan också för antar jag alla Hammarby-supportrar och laget. Ja, publiken också. Jag menar, alla vet vilken enorm duktig motorcykelåkare Tomas Gollob är. Och, nej, Morgan sa att han är inte i balans och det syns också. Det är sådana här misstag, det gör inte Tomas Gollob i vanliga fall. Så att, någonting känns inte 100% med Tomas. Okej, vi får se hur det fortsätter för Gollob och Hammarby. Nu tittar vi till de övriga resultaten ifrån de övriga matcherna. Det ser ut på följande vis. Västervik Dackarna 17-19, Indiana Piraterna står 17-13 och Elit Vetlanda Valsarna står 13-11. Och när det gäller Indiana mot Piraterna kan vi bara berätta att Antonio Lindbäck kör på reservplats där. Han har plockat 5 poäng på de 2 inledande heaten. Nu ska vi prata om ungdoms-VM. 80 kubik handlar om då, Mats. Berätta lite vad det är som har avgjorts. Det är VM-finalen kan man säga i 80 kubik som har gått av stapeln i Vetlanda. Där man kör lite grann som en turnering faktiskt. Man börjar redan på torsdag med lite kval och kvartsfinal och semifinal. Sen kör man en ren final som går av stapeln, har gått av stapeln i Vetlanda också. Men det var ett VM alltså? Det var ett VM, ja. Ja, för jag trodde kanske möjligen att det var danska mästerskapen. Det kan man kanske tro när man tittar på resultatet. Men faktum är att det är lite svenskar, det är lite australiensare och allt möjligt med. Så att, så är det. Vi kan väl kika på resultatlistan. Den landade på följande vis. Och som du ser, det är mycket Danmark där uppe. En svensk hittar vi och det blev en sista plats. Ja, det blev det. Jag bara konstatera hur läget är i spelvärlden just nu när det gäller juniorer och 80 kubiksförare som kommer upp. Vad detta då, menar du, väntade resultat ifrån VM? Ja, det vill jag nog påstå. Danskarna har framförallt med Erik Gundersen, tidigare världsmästare i Spilvaj, tagit hand om 80 kubikerna och det är det som fattas. Vi måste engagera oss med våra småpojkar och små killar och juniorer och tjejer och alltihopa som vill börja åka motorcykel. Vi måste engagera oss, vi måste ha någon som tar hand om från början och kör hela vägen. Erik är stenhård, han har jättekul, han tar hand om de danska killarna, följer med dem hela vägen upp till de går upp på storcykel. Vi måste gå ner ett steg nu. Kan väl höra vad en gammal världsmästare har att säga om det danska ungdomsundret. Han som ni träffar nu heter Ole Olsson. Ja, det är ju dejligt att vi gör det så fint, men det är klart att det görs ett stort arbete i Danmark med de 80 kubikerna och de kör ju i ligan där hemma, så och det är liksom blivit en sport att de ska vinna den där UGT, så det har vi gjort i en del år, så jag syns det är flott och det är ganska dejligt att se att det är så många unga där kommer till. Vi ser ju också här i du vet, vi har i landslaget nu. Och vi har de unga, det kommer ju också allt från 80 kubik. Är det genom det du kommer hela vägen redan här, Leo Madsen? Är det redan resultat av det här ni har gjort? Ja, men det är det helt 100%. Det är för det vi har ju, du kan ju se Nicky Petersen och alla dem, de kommer ju, Nils Christian Iversen, alla kommer ju, Kenneth Bjerg, de kommer alla för 80 kubik. Og det er fordi, at de 80 kubik er jo vældig koncentreret i Danmark, som seriematcher og så videre. Og det er tufft, og de har individuelle mesterskaber også. Og det gør, når de kommer fra 80 kubik på 50 kubik, så de kan både jo træne det, når de er 15 år. Så kommer de op, og så bliver det ligesom lidt lettere at åke på. Men familien også bagved kender systemet, de kender reglerne, de kender alt, som fungerer. Så det har en stor værdi. Ja, vi hör Ole säger att det är den givna vägen fram till seniorverksamhet så att säga. Det borde vara väldigt oroväckande då för svensk vidkommande. Ja, jag vill påstå att det är också. Vi har förhoppningsvis en kull som kommer sen, men det är glapp hela tiden. Vi måste börja engagera oss, alla klubbar, och försöka få till en ekonomisk grund för ledare som verkligen tar hand om de här killarna från början hela vägen. Vi måste ha någon som jobbar 100% med de här killarna.
Stefan och Morgan, varför tror ni att man inte har tagit tag i den här biten tidigare? Det är ju uppenbarligen så att det är en riktigt intressant framgångsväg. Ja, visst är det så, men det är ju som att sinne lite grann på vissa årskullar missar vi. Va? Vi har en kull, men det är kanske om ett par tre år de kan vara med och fighta som pallplatser i en VM-final. Det är säkert många som höjer på ögonbrynen bara på polackerna. Polackerna börjar åka 500 när de är 13-14 år, så de håller inte på med 80. Va? De kommer upp på 500 och är riktigt duktiga. De har väl en 6-7-8 stycken i junior-VM-finalen. Men det här är ju, jag menar, 13 danskar, 2 australiensare och en svensk. Va? Det talar ju sitt tydliga språk. Att missa några kullar, alltså, hur kan det bli så? Ja, det är ju precis som Mats säger. Vi måste ju ha en bättre organisation. Det är ju från förbund, SSI, klubbarna måste sätta sig ner. Vad ska vi göra? Och jag menar, det finns förare som har varit världsstjärnor inom speedway-sporten som inte har någon inblandning i några klubbar nu för tiden, som kanske vill jag kunna hjälpa till och dra sitt strå till stacken. Erik Gundersen vet jag lägger ner mängder med tid på de danska ungdomarna, och där ser vi ju kontentarna. Och de är också duktiga i Danmark på att fånga upp ungdomarna tidigt. Ja, det är de. Det är de. De har ju läger, de har ju ett helt annat upplägg mot vad vi har, och det är ju bara de som var i Vetland, och det räcker ju bara att titta på maskinparken och på bussar, och de hjälps åt att få fram de bästa grejerna och de bästa förutsättningarna för killarna. Sen är det väl viktigt att säga också, Mats, att det inte bara är en förbundsfråga, utan även klubbarna måste vara med och absolut. Bidra. Vad jag kanske menar med förbundsfråga, det är att förbundet ska se till att få fram kanske utbildningsmaterial. Man ska få fram förutsättningarna för att ha en kille som jobbar. Sen är det självklart klubbarnas absoluta skyldighet att se till att skapa organisationerna och verksamhet för detta. Men det är så mycket, det är så otroligt mycket som krävs också. När de kommer upp på 500 sen danskarna, de har idrottspsykologer, de har allting som har med kost att göra. Vi måste komma dit igen, att vi blir lite tuffare för att komma dit igen. Vi får inte ha det för bekvämt. Sen ska man ju säga en sak till, att på vissa håll i Sverige och i vissa klubbar så är man ju faktiskt duktig med ungdomsverksamheten. Absolut. Men sen är det ju inte bara, det är ju inte bara 80 kubik. Vi kan ju prata, vi har en junior-EM-final, vi har ingen junior-VM-final. Så det är, jag vill säga att det här är från 12 års ålder upp till 21 år. Där behöver vi ta hand om den gruppen. Ja, det där är ju jätteviktigt. Alltså när man går från knattetiden och på juniorsidan, där gäller det ju att man kan ta hand om dem också, att de får det stöd som behövs, för det är ju en väldigt tuff tid. Absolut, och jag menar, vi måste ha en grupp som tar hand om det här, och det måste komma från förbund och SSI och klubbar och hela den biten. Komma ihop och komma fram till någonting bra. Låt som stora problem och en utmaning för speedway-sporten. Vi kan väl göra som så att vi tar in ytterligare en röst i ämnet. Vi vänder oss då till Jörgen Kling, som bland annat har en son som heter Joel som kör just 8 kubik. Ja, de börjar ju köra speedway så fort de bara kan köra cykel egentligen. Alltså, så är det ju. Och sen kör de ju sina PV50, och de har ju hur många som helst. Alltså en klass som är lägre än 80 kubik. De har oerhört många på 80 kubik, de är mellan 150 och 200 stycken skulle jag ta just idag. Och det innebär att de har olika C-system för det här också. Och det blir ett helt annat go, alltså de vet precis vad det är som gäller. Och ja, det är lite andra förutsättningar. Vad vill du se nu då? Vad tror du? Kommer det se ut så här framöver? Måste någonting göras nu för att vi ska hänga på? Ja, alltså man måste titta över en helhetsbild i det här. Hur ska det här se ut? Och sen liksom skriva till saken och skaffa någon som tar hand om dem på just träningsmässiga bitar. Lär dem vad de ska göra. Och liksom, i Danmark har de Erik Gundersen som hjälper dem hela tiden och är med dem hela tiden. Vi måste hitta någon i Sverige. Så vi har ju också gamla förare som kan det här mycket väl. Och jag tror det kan vara en jättebra lösning. Är det klubbarna, är det Svemo eller vem vill du lägga det största på att det händer någonting? Nej, men alltså det är ju så att jag tror att det är en kombinationen. Det är både klubbarna och förbund och SSI och alla vi kan nu är. Utan det gäller att ta ett gemensamt grepp och det här ska fungera. Och man ska inte uppfinna hjulet en gång till. Danmark har ju en bra lösning på det här, så varför ska inte vi kunna använda den istället då? Så är det ju problemet i världen förmodligen. Jörgen Kling får avsluta det hela. Det var ett bra tips. Snegla mot Danmark helt enkelt. Och så hoppas vi att det blir bättre på ungdomssidan framledes. Nu är vi framme vid det 8:e heatet och då är det danskt igen. Nu handlar det om Pedersen och Kildemann för vargarnas del. Och för gästerna så Roy Troy Batch. Ja, Magnus Hetterström, vi satte ett lite frågetecken där för formen inför det första heatet, men han bevisade direkt då från bana 1
genom en heatseger. Nu står han allra längst ut och har en viss Nicky Pedersen precis innanför sig, så det blir trångt in i första kurvan. Och så Bachelor och Kildeman. Det är många killar som är väldigt ringrostiga nu när elitserien startar igen i lag-VM och vatten. Det har varit tomt i alla ligor och så. Sättet som de har varit på Kreta en vecka levererade faktiskt 12 pinnar i Polen i söndags utav 15 möjliga. Så att han har haft en tävling i kroppen i alla fall. Men Dennis Andersson och de här grabbarna, de har ingen tävling i kroppen. Och det är ju likadant på de andra arenorna i Sverige då. Och Nicky Pedersen var på Gran Canaria innan lag-VM. Ja, han blev kallad där utav förbundskapten. Och det, jag läste någonting som... Nils Christian Iversen har lagt på Twitter att det var slut på Holmberg. Flera som har bättrat på brännan. Ja, det är Troj. Pedersen på utsidan. Så ska vi se vad Troj kan göra här. Och Kildeman är med. Ja, och Nicky går runt. Kildeman gjorde bra. Och Trotschler hade tätpositionen på gång, men tappade betänkligt. Och nu är det vargarna som har ett bra läge till för mätta. Hade lite problem där, blå huvud Peter Kildeman där i Zorro i första hand som jagar i vit huva. Men Nick är ju iväg med en halv raka redan. Ja, det blir svårt för Zorro att göra någonting. Ska till ett misstag från Kildeman. Bara varvet kvar. En premetta i matchen så här långt. Den kommer i det första hitet. Där den kom också en i det andra hitet förstås från Hammarby. Och nu har vi den tredje genom Pedersen och Hildeman. Dansk dynamit. Tredje raka hitsegen för Nicky Pedersen. Och var han upp på 27 poäng. 21 för Hammarby. Toppningsläge. Troj hade en bra start, gul huvudbana 2 där, men jag vet inte riktigt var han är på vägen. Antingen ska han stanna där inne eller också längst ut. Han stannar mitt i banan och blir omåkt av killarna på båda sidorna. Men klipper man starten på Nicky, då får man stänga av honom, annars åker han om i första sväng. Det gjorde han mycket riktigt här. 58,6 var tiden för Pedersen den här gången. 6 poängs skillnad nu mellan lagen. Ja, vill du lägga till några superlativer om Pedersen eller ska vi? Nej, det är nog om ord om supernicket tycker jag. Däremot Peter Kildeman ser man nu lite grann när han går in i den här svängen där han vurpar förut. Han vänder upp och lägger ner väldigt mycket tyngd åt sidan som gör att han nästan var på väg att göra samma sak en gång till. Det var en häftig utgång i alla fall på andra böj. Ja, det var det. Det. Man får inte göra de här grejerna. Antingen får du stanna där inne eller också får du gå ut alltså, och stänga av förarna. Men precis som Morgan sa, han lägger sig i mitten och öppnar för bägge förarna på varsin sida. Utar åt vargarna eller? Ja, som vi ser det nu, just nu så gör det och du måste ta tag i det. Troy Bachelor har varit duktig att starta men har inte alls fått till det på banan så att, det är inte bra. De som ska göra det i det nionde hitet är följande. Scott Nichols, Dennis Andersson, Kim Nilsson och Adrian Metzinsk. Britten Nichols på innerbanan den här gången. Banstatistik. Talar ju för Nichols. Dennis Andersson står utanför Nichols. Och därefter Kim Nilsson och Mitsinski. Hade du gjort en förändring redan här? Ja, varför inte? Men nu har Dennis bytt cykel här. Det är väl i sådana fall honom. Va? Men Dennis är ute på reservcykeln nu kunde man se här. Så att Anders vill nog köra en repa till med honom här. Men den enda som funkar egentligen i Hammarbys lag det är ju Gregor Svallarsäck där som har tagit 8 på 3 hit. Ja, se om han kommer in i det tionde hitet. Den risken är relativt stor för bana 1 istället för Kamil Brzozowski kanske. Om det nu står 6 poäng. Ja, det vill säga. Vi ska se om Dennis ska få någon snurr i det här nu och reservcykeln kanske passar bättre på tråkvillan här idag. Då gör vi oss redo för det nionde hitet. 27-21. Två hit kvar fram till paus. Kan Hammarby plocka in poäng här? Ja, det
är Dennis. Han lägger sig på Nichols. Bra start från Dennis och Gugur på bana 2. Kommer ut på vita linjer också. Det kommer Medzinski längst ut i banan. Nichols täppte till där. Ja, 4-2 läge för Hammarby. Nu ser det mycket bättre ut för Dennis Andersson. Skott är där så att inte mycket som skiljer dem åt. Nej, han åker rätt Nichols, ja, närmar sig. Han går ut och hämtar fart, vänder till och får långa raker. Och... Men Dennis gör det bra. Mycket bra. Sista kurvan nu. Hammarby tar in 2 poäng här. Dennis Andersson tar sin första ridseger, Nichols är 2. Och Medzinski tar hand om 1-poängaren. Och då har vi 29-25. En bra start från Dennis här i gul bana 2 och kommer överskott Nichols in i sväng och stänger igen och kommer ut på vita linjen. Medzinski kommer att ladda på bra här men slår av och går innanför istället för att kanske bli utknuffad av skott och tappa en poäng mot Kim också så att 4-2 till Hammarby. 4 poäng plus en bonus för Dennis är långt på 3 hit. 58,6 var tiden. Och en bra start är värt att säga också för Scott Nichols i sin comeback. Ja, tycker jag. En stor eloge faktiskt till Dennis om man jämför de andra killarna i Hammarby. Många av de förarna har tagit starterna men inte fullföljt och kanske kommer 2-3. Dennis tar starten och visar riktig kämpaglöd. Jag tycker jag åker bra 4 varv och vinner över Scott Nichols. Tycker jag är riktigt stark. Ja, viktigt också för hans del att komma in i matchen. Absolut. Mycket bra. Då så. Då är vi framme vid det 10:e heatet härnäst. En förändring där. Kamil Brzozowski går ut och Troy Batchelor in. Det kanske inte var helt oväntat. För mig är det lite grann faktiskt. Det räcker inte med att ta starten när man kommer sist. Jag tycker Kamil kan få en chans till här. Övriga vi räknar in är Anders Mellgren, Magnus Etterström och Peter Karlsson. Anders Mellgren vart ju bortplockad i 5-tiden och junioren måste åka 3 hit. Så är regeln. Vilket betyder att vi får se rödklädde Mellgren i både det här hitet och i det 11-tiden. Han står på fel bana dessutom. Han har gjort halva jobbet till Bachelor. Men som sagt, jag är nu inne lite grann på Mats Olsson där. Jag tycker han har åkt riktigt bra, den där Kamil Brzozowski här. Och Troy har ju inte visat någonting de 2 sista hitet. Han snarare har varit 20 meter efter tredje gubben. Så att, han har startat bra på lacken också. Så det här är väl lite draget av Fröjd. Men han kan inte vara nöjd med Troy så här långt. 3 poäng på 3 hit. Nej. Han pratade ju om honom som nyckelförare innan matchen. Det är klart, han hoppade iväg bra från bana 1 i det andra hitet. Och det är möjligt att han hoppat på det igen. Ja, jo. Vi ska se om Peter Karlsson kan hitta på någonting från banan 4 nu. Som inte har någon hitseger så här långt i tävlingen. Tionde hitet står redo vid tejpen. Här är Troy. Och Zetterström är med. Ja, och Peter längst ut i banan och vänder till. Nu får de kämpa här. Ja, PK linear upp Troy direkt. Ja, vad bra han kör. Mycket snyggt, mycket snyggt. Så elegant, så rutinerat. Spräckte för mättan. Bertle ser inte bekväm ut på cykeln. Såg ut så här också under lag-VM-kvalet. Ja, kroppsspråket ser lite bra ut. Det ser stelt ut, tycker jag. Mellgren stopp och tappar släpskon. Eller den lossnade. Ja, den behöver man ha på den här banan. Men Zorro är snabb när han får lite fritt utrymme. Det är inget snack om det. Och Zetterström tar ytterligare en hitseger.
Och Peter Karlsson en tvåpoängare på nytt och Bachelor enpoängaren. Och då är det övervikt igen för Hammarby i det här ritet och då skiljer bara två poäng igen. Ja, man ser det. Troy Bachelor har varit fantastiskt duktig och han är erkänt duktig i starten, men han får inte till alls ut med banan här heller. Och svårt kanske för Sorro är att hjälpa Bachelor också när Bachelor inte åker tillräckligt fort där. Ser man sig när Peter går ut och vänder till snabbt där och så får han med sig hela farten ut svängen. Alltså det är hur rutinerad som helst, men det behöver man vara när man är 42 år också. Verkligen. För er som vill ha med er segertiden, ni ritar ner 59,0 ifrån det tionde heatet. Nu är det dags för en liten kort paus, men när vi kommer tillbaka ska ni få träffa en riktig speedway-entusiast. Ja, det här är julen är i tevans jul. Och sen är det hopp. Lödd van och sen mokig med en cigaretthänder som ser ut som jag mokig. Välkomna tillbaka till ICA Maxi Arena. Det handlar om Vargarna emot Hammarby här. Ställningen är 31-29. Vargarna hade ledningen med 7 poäng. Men nu skiljer alltså bara 2 efter 2 stycken positiva. Starka hit utav Hammarby. Publiksiffran här ikväll 1591 åskådare. Njuter i solskenet av bra speedway och vackert väder. Vi ska ge resultat ifrån övriga speedway i Sverige också. Till exempel Västervik Dackarna. Det är borta ledning där. 26-22 för Dackarnas del. Indianerna Piraterna står 23-19 och Elitvetlanda Valsarna 25-17. Nu är det reportagedags. Ni minns kanske förra året när vi besökte Carl-Axel Johansson. Han samlar på speedwaycyklar. Nu ska ni få träffa hans bror som också är samlare. Ända sedan 1945 har Bengt Johansson samlat på speedwaysaker. I uthuset på gården finns en uppsjö av prylar. Affischer, fotografier, västar, program, skinnställ och mycket mer. Och det första han började samla på var tidningsbilder. Så det är en klippte ur rekordmagasinet och Teknikens värld och vad det hette allt med. Ja, rekordmagasin med de här tecknade serierna? Ja, det var det hittade jag och gamla före där. Det var dåligt klister på den tiden. Vilken är den finaste rariteten som du har? Ja, det är väl bland annat den där. Ja, då får du berätta. Troligen den första landskampen som Sverige körde mot England. På West Ham. Och då en svensk förare som heter Olle Segerström tog 18 poäng och fick proffsanbud från West Ham och slog världsmästaren Jack Young 2 gånger den kvällen. Så. Vilket år? Det var i början på 50-talet. Ja, det är från Europafinalen i Abensberg i Tyskland. Anders Michenek var Europamästare där året innan. Han blev världsmästare på Ullevi. Och då fick han den där plaketten som är till vänster. Men han hämtade aldrig ut den. Så att jag får väl lämna den till Anders om han kommer hit någon gång. Den hamnar här istället? Vad sa du? Den hamnar här istället? Ja, så det är gott förvar. En betydande del av samlingen består av program som man har tusentals av. Oj, ah, jag kan plocka. Det här är från juniloppet i Jönköping. Ja. Här är den första på 30-talet. Sen har jag VM, från alla VM-finaler från 36. Jag kan ju visa. Det här är från Wembley på 30-talet. De tre första finalerna. Och sen
första finalet i kriget, det var ju på Wembley 49 då. Och sen har det varit både på Wembley hela tiden ända fram till i Malmö 61 när Sverige tog alla medaljer. Sen är det ända fram till dags dato. Oj. Det är inte lätt att få plats med alla grejer. Nej, det behövde ha fem gånger så stort. Ja, det här är... Hjulen är tevarmshjul. Och sen är det hoplödd ram. Och sen motorn är en cigaretthändare som ser ut som en jappmotor. Det gjorde jag på 40-talet. Hur länge tog det? Ja, det var väl... Satt och pysslade den vinter. Vad är det roligaste med speedway? Ja, det är fart, waffle, dramatik och spänning som inte förekommer i någon annan sport. En fotbollsmatch kan gå i 90 minuter utan det enda mål. Jag brukar säga att de ska ha pengarna tillbaka om det blir 0-0. Ja du Mats, då har du en man som älskar speedway i alla fall. Ja, det är helt underbart att se såna här människor. Och, alltså jag tror jag ska plocka med mig lite grejer hemifrån nästa gång som är överblivna från diverse VM och sådana grejer. Men sen behöver jag inte skämmas för att jag drar in mig lite västgötska ibland heller. Nej, verkligen inte. Som. Waffle. Ja, nej, det var skönt. Det är underbart. Det är bara att gratulera. Det är tur att vi har sådana tycker jag. Ja, ordning och reda var det på grejerna också. Ja, jag var lite imponerad Stefan tror jag. Ja. Men då menar du att du kanske han får tillskott ifrån... Det kan jag lova redan nu. Ja, härligt. Är det något du är avundsjuk på utav det du såg? Nej, det var den där häftiga speedwayhojen där som... alltså hur han fick till en cigaretthändare såg ut som en jappmotor bara. Det är ju fantastiskt tycker jag. Så att, det verkar finnas mycket att titta på. Mm. Vi är alltså i Norrköping ikväll. Och för tillfället så har vi ställningen 31-29 här. Ja, Morgan. Först ska vi få säga någonting om den här matchen så här långt. Vilka är dina intryck? Ja, att det är svårt att göra någonting efter första varvet. Det har varit några omkörningar i det tredje, fjärde böj, men starten och första svängen är väldigt avgörande. Mm, vi känner igen den när det gäller Norrköping. Vi tittar på några utav det bästa så här långt. I det första heatet så fick Bjarne Pedersen den bästa starten. Bakom honom två Hammarbyförare. Mitsinski och Dennis Andersson. Men titta på Peter Karlsson som tar vara på Mitsinskis misstag. Ja, han är ju suverän att kunna hålla en inrare och svänga på sådana här korta banor. Han har Folberhampton som hemmabana i många, många, många år. Och där kallar de ett för Karlsson Allé och kommer ju första sväng där inne. Vi hoppar fram till det sjätte hitet där Nicky Pedersen fick en bra start i röd hjälm. Peter Kildeman jagade från fjärde positionen. Framför sig hade han Mitsinski och Dennis Andersson. Så killade man omkull. Såg i bakhuvudet men det gick bra. I åttonde heatet var Killeman på banan igen. Troy Bersley fick en bra start. Ja, han gör ett misstag mitt i banan här. Bra mål på båda sidorna. Antingen längst ut eller längst in. Och där skaffar sig vargarna en 6-poängsledning. Micke Pedersen fullpoängare så här långt. Men Hammarby har två hit idag där man tagit 4-2. Här hade man faktiskt en förmätta på gång i det tionde hitet. Men Peter Karlsson ville annat. Ja, det här gör han riktigt bra. Går ut i materialkanten och knallar runt helt enkelt. Det är ju Peter som har bjudit på de omkörningar som har varit idag. Men är det på, eller är det tredje, fjärde höj. Hitsingen till Magnus Zetterström som har två så här långt. Och när vi tittar till de individuella poängen så
så noterar vi att Nicky Pedersen är bäst i hemmalaget tillsammans med Peter Karlsson. Ja, skott ju utan hitsegrare än så länge, men jag skulle vara överraskad om man inte får med sig någon innan han åker hem här idag. Gregors Wallacek och Zetterström har kört bra 8 respektive 7, men Golob 0 poäng 2 hit. Ja, det är ju, och det fallet han hade, det är ju inte normalt att se Thomas göra, så att nej, vi får se vad han kan hitta på i sina två sista här. Nu var inne på formkorten Wallacek och Soro som vi ju pratade om inför det här. Bara 6 poäng på de två föregående elitseriematcherna. Ja, jag tycker han åker oerhört bra, rutinerat och alltihopa. Det är Thomas Golob och det är Troy Bertsley tycker jag som fallerar lite grann. De andra killarna tycker jag har presterat, de åker bra. De ligger bara under med några poäng, så att snackar vi bonuspoäng så är det väldigt jämnt. Mm. Vi vänder oss till Peter Jansson, hemmalaget. Vad har du för känsla i nuläget? Känslan är bra. Det är lite, vi ser fram emot nästa hit. Vi måste få lite fart på våra två reserver. Jag tror det kommer nu i hit 11 och vi behöver det övertaget. Ja, för i övrigt, om vi tittar på plussidan då, det måste vara en fröjd att ha Nicky Pedersen i laget. Nicky Pedersen är absolut en av världens bästa speedwayförare och han kommer hit vecka ut och vecka in och levererar hela tiden. Mm, och poängmässigt så har Scott Nichols kommit bra in i det hela. Vad är din känsla när du ser dem ute på banan? Scott är säker. Tycker Nicky är säker också. Han skickar på bra starter. Han åker undan. PK, han har haft lite problem med starterna men åkt om istället. Så att, ja, det känns bra på de gubbarna. Jag tycker Bjarne känns lite stel däremot. Förutom kommande reservhit då, vad tänker du i övrigt kring avslutningen på matchen? Det är full gas som gäller. Vi måste till att knyta upp säcken så fort som möjligt. Tack så länge, Peter. Tack. Full gas som gäller. Det är ett bra koncept det. Ja, inte alltid i Norrköping. Nej, inte alltid. Det är sant. Jäklar. Men bra tänkt. Ja, ska vi vända oss ner till Anders Fröjd också och höra hur dina tankar går efter 10 avklarade hit? Nej, det är ju tufft är det ju, va? Och det är ju en svår bana. Det är inte så mycket omkörningar utan man får vara kall och vänta på andras misstag. Anders, hur låter det i Golobs hörn där nere? Nej, alltså Golob är ju jättesvår och varenda gång vi är på tv så kommer ju Golob upp. Va? Men faktum är att Golob var här för 2 år sedan med Västervik, tog 13 på 5. Morgan har varit med han här 2003, 2004 någonting, då tog han 18 på 6. Va? Så att han är ju lite gubben i lådan och jag ska ge en chansen ett hit till här i hit 12 då från bana 1 och funkar inte det hit så får vi plocka han till 14. Ja, det är roligare att titta på Wallacek då kanske för tillfället. Ja, men Greg han åker ganska bra på små banor. Han har ju varit många år i Motala och åker bra där och förra året tror jag han tog 11 här. Så att vi visste att han kan köra bra i Norrköping. Tack så länge, Anders. Tack. Nu är vi framme då vid det 11:e hitet och det är förare som vi känner igen framförallt ifrån det andra hitet då. Det är ett reservhit detta, så det är samma förare som vi är med nu också i det 11:e hitet. Kim Nilsson, Kamil Brozovski, Anders Mellgren och Troy Batchelor. Och minns vi då det andra hitet så kan vi konstatera att det var Troy Batchelor som var allra bäst i hit 2. Ja, det var det verkligen. Han fick till som vanligt kanonstarter och sen hade Kim lite oflytt där, annars så vet det tusan. Kim var på gång där tycker jag och åkte om Byrskowski där och var, det var han på väg in i bakrut där. Annars så tror jag att Kim hade kunnat jagat upp det, för Troy har inte levererat som han har startat. Nej, verkligen inte. Brozovski imponerades vi av utav, ja, i det andra hitet där. Hans namn kommer jag lägga på minnet också, så att nej, det ser bra ut. Då gör vi det och så ser vi hur det går för Brozovski och de övriga när det nu är dags för hitet. Ja, tittar man på pappret så har ju Hammarby en bra chans här att nå i kapp hemmalaget och kanske till och med förbi. Men Kim Nilsson från bana 1 känns också intressant. Även om han inte har tagit så många poäng så vet vi att han kan blixtra till. På bana 4 har ju inte varit någon höjdare så här långt. Det är väl ingen hitseger därifrån där Troy står, så att lite fördel till vargarna vill jag säga. Vargarnas kritiska skede kommer att komma hit nummer 12 och 13 när de har 2 och 4 efter varann. Kan de hålla emot här så har de stora chanser att vinna här. Vi
såg publiksiffran strax över 1500. Ja, det är oroväckande måste jag säga. Det är ju en kanondag idag och visst det var lite mulet innan, men mer än 1500 ska det vara. Det är ju solsken och elitseriespel. Ja, det borde kunna vara minst 1000 till. Ja, precis. Och det är en jämn match så här långt. Och nu fortsätter vi den med det elfte hitet. Kim Nilsson från innebanan, Grochowski bana 2, Melgren bana 3 och Bachelor bana 4. Nu är det Kim, bana 1. Bachelor försöker på utsidan. Det är inte det räcker nu när det är nysladdat här, det gör det inte. Grochowski har tredje platsen. Han hittar ju bra utgångar på polacken i vit huvud också, så att han gör inte bort sig på något vis. Kim Nilsson där som fick inställt igår i Wolverhampton, men de kom till banan och tror inte han har kört ett tävlingshit på 2 veckor, så att kan väl lite ringdomsk i början. Nu ser det bra ut här igen. Melgren har haft en tung kväll. Har ingen poängchans här om det inte händer nog förutsett nu på det sista varvet. 3-3. Kim Nilsson. Viktig hitseger som han är på väg att ta här. Bachelor 2 och Grochowski 3. Har varit odramatiskt hit. Och då leder hemmalaget alltjämt med 2 poäng. Där har vi startmoment. Kim har en kanonstart där från bana 1 och Troja är bra från 4:an, så de har mycket svårt att komma till ifrån, men går lite för långt ut här, nysladdat, lång sladdning i pausen och Kim kommer ut på vita linjen och kommer loss ordentligt. Bra kört av polacken, Kamil Grochowski vid huvud också. Vi kan sitta runt här riktigt, riktigt bra. Och vi skriver tiden 59,3 för Kim Nilsson. Och fortfarande då 2 poäng som skiljer. Viktigt att Kim Nilsson tar det här hitet med tanke på att Anders Mellgren inte riktigt får till det. Ja, det var jätteviktigt. Det var nog en otroligt viktig seger för vargarna att få med sig de här 3 poängerna. Och precis som Morgan sa, jag pratat med Kim före. Han har varit ute och tränat en gång på de här 14 dagarna. Så att han har haft oflytt med massa inställda tävlingar också nu. Och det här breaket, så att det tar tid innan man kommer in i det igen. När nu vargarna har greppet om det här i det som vi har kategoriserat som en ödesmatch. Finns det någon risk för att det börjar smyga sig in lite nerver? Nej, jag tycker hela laget, alltså det är rutinerade killar. Det är precis, vi går tillbaka där Morgan sa, bana 2 och bana 4 är kritiska nu i de här hitterna. Och det gäller att de får med sig 3-4 poäng varje hitterna. Nu för hemmalaget så är det Peter Kildeman som gick omkull för en stund sedan, men han har varit ute efter det och allting är väl med Kildeman. Scott Nichols, nyförvärvet, finns också med i det här hitet. Och för gästerna så gäller Dennis Andersson och Thomas Golob. Sista chansen för Golob, så Freud. Ja, den kommer han otroligtvis att ta, tror jag. Men det är ju som Mats var inne på. Har du inte åkt en tävling på 2 veckor och kommer till sån här bana som är så hektisk. Det finns ingenstans att koppla av, utan det svänger hela tiden. Snabbt över på rakerna in i nästa sväng. Lite material på banan. Då kan det ta ett tag att komma in i det. Ja, Golob, han kan ju helt plötsligt bara plocka poäng. Från att ha sett ointresserad tam ut och inte tagit någon poäng, så bara en rad av pitseger. Ja, han kan ta 3 raka här. Det såg vi på race-offen i Målilla i torsdag, som inte annat i lag-VM-et, där han började med 2 solklara nollor och sen tog han 12 pinnar på 4 hit. Innebanan alltså för Golob, Kildeman bana 2, Dennis Andersson bana 3 och Scott Nichols på ytterbanan. Nu har ni aktörerna här i det 12:e hitet. Han lever han iväg, Olof. Ja, det är tufft in. Ja. Han får vika ner, så det är Dennis som är först nu. Ja. Oj. Han har Dennis långt ute. Ja. Grejer han där? Ja, det gör han. Bra gjort att Dennis har kunnat ta upp den faktiskt. Han är snabb, Dennis, där ute. Han går runt Olof lätt. Här är intressant då för matchen. Hammarby på väg att ta ledningen. Med Dennis Andersson och Golob 1 och 2. Nichols är den som är närmast.
Han gjorde en väldigt bra start av Dennis och kunde vara med och få bort och raka med den knuffen han fick av Gollum där i utgången också. Det gjorde mycket klart att det fick lättare, men han hittade rätt när han började cykeln Dennis och kom igång riktigt bra här. Ja, andra hitsegen på gång. Och en förmätta för Hammarby som är uppe i ledning i matchen. Och nu producerade Gollum. Även om han var tuff där mot Dennis Andersson i första kurvan. Över startmomentet igen. Det såg ut som Golov hade starten där, men både Kilderman och Dennis var med bra in i svängar och Dennis går runt och får en kraftig tryckare av Golov där som normalt skulle kanske komma ut på vita linjen istället, men Dennis har bra inställning till den här sporten och håller det i trasan bara och går runt Golov snyggt och fint där i tredje, fjärde böj och lotsar hemmen till en 5-1. 59,5 av tiden, och så noterar jag ett nytt ord där på din lista, trasan. Ja, det är gasantaget. Ja, okej. Okay. Mm. Bra. Vill du kommentera det, Mats, eller? Nej, jag hade sagt exakt samma som Stefan hade sagt där, för att förtydliga för tv-publiken och de övriga människorna är att trasan är Morgans gasantag, så att det gjorde ju Stefan klart i tidigt skede, men ja. Han har sköna uttryck, han Morgan. Det har han. Vad säger du om duellen mellan Golob och Dennis? Tycker lite synd om Scott Nichols, om vi går tillbaka till det, att han inte fick fritt spelrum de första två varven där, så kunde börja jaga. Då tror jag att han hade kunnat nappa lite på Golob där. Dennis däremot åker mäkta imponerad nu. Ja, han har koll på trasan. Mycket bra. Han har hittat trasan, som sagt var. Bytt hoj alltihopa. Åker förnuftigt. Mycket bra. Ja, du hör Dennis. Det verkar som du har kommit rätt på det. Vad är det som har hänt i de två sista hitten här? Nej, jag böt cykel till en jag testar på i helgen och den skjuter på fint. Den skulle du börja tävlingen på om inte jag missfel, tyckte jag du sa i lördags i alla fall. Ja, men du vet Mats, man blir lite feg ibland. Ja, du har gjort det bra så här långt i alla fall. Ja, för fan, det går fint. Så det är bara se om jag får chansen igen och hoppas jag kan göra lika. Kanon Dennis, tack så länge. Dennis Andersson alltså för gästande Hammarby. Vi är framme vid hit 13. Det går undan. Medzinski, Pedersen, Ballaschek och Pedersen. Två gånger Pedersen i hit 13. Ja, du var inne på det tidigare morgon. Två kritiska hit för hemmalaget. Där alltså Hammarby har bana 1 och 3. 12-13 och Nicky Pedersen på bana 4. Han gör det tuffa jobbet. Och Gregors Ballaschek innanför också, som har 8 på 1 och 3 hit och startar riktigt bra. Så det här kan bli kvällens bästa hit. Hammarby ledning nu med 2 poäng. Medzinski, Bjarne Pedersen, Ballaschek och Nicky Pedersen. Inifrån och ut. Det är ju som sagt var viktigt att Hammarby tar vara på de här 1 och 3. För sen kommer ju vargarna att få 1 och 3 i 14. Och troligtvis kommer de välja 1 och 3 i nomineringslitet också. Så att det går något poängövertag här, tror jag. Det kan jag också notera i med den här förmättan för Hammarby. Hoppar på 37 poäng, att bonuspoängen är säkrad. Ja, inte definitivt, men de behöver ju 2 poäng till på 3 hit. Och det är klart att ta dem. Ja, nu vilken fin start! Ja, nu har en kanon från tvåan här. Nu ska Nicky jobba här. Ja, gör Ballaschek går runt. Mycket elegant, snyggt! Elegant. Då är det Nicky Pedersen som tar upp jakten. Kampen om enpoängen ändå. Om man tittar, Bjarne Pedersen tappar från första till sista. Medzinski förbi där, men missar svängen lite och Bjarne tar vara på det igen och vänder till. Kan Nicky Pedersen åka ikapp Ballaschek? Nej. Nej, jag tror inte det. Men det är tredjeplatsen. Nu kommer Medzinski igen på utsidan av Bjarne. Kan han gå hela vägen där? Där slår han igen dörren rejält av Bjarne. Nicky Pedersen full poäng fram till det här hitet. Ballaschek hade tappat en poäng. Ballaschek vinner det här 13:e hitet för Varduon. Två gånger Pedersen, Nicky och Bjarne. Och då 3-3 och alltjämt 2 poängsledning för Hammarby. Mycket snygg omkörning av Ballaschek. Mycket bra. Nu ska vi se startkommet. Ja, man ser direkt där att vargarna får en riktigt bra start. Nicky långt efter, blir jättetungt där. Men Gregors Ballaschek får en bra utgång. Bjarne
precis som Peter Jansson sa förut här, känns stel. Han är med lite grann, åker väldigt stelt. Han, normalt sett har han en väldigt stel åkstil också, men nej, jag tycker inte han hänger inte med riktigt i tempot heller, utan ja, det var lite synd där för vargarnas del, för Bjarne nickade och behöver haft bana på istället. Vad det gäller Bjarne och kampen där de är en poängare, det såg ju länge ut som man inte skulle kunna hålla undan. Ja, han gjorde en riktig avstängning i utgången på den här svängen där, så det fanns inte mycket kvar för Mesinskare utan att slå av. Men ja, matchens två giganter fick vi se. Nicky Pedersen har fått stryk en gång av Wallasek, och Wallasek har fått stryk en gång av Nicky, så att det är break-even där så länge. Ja, det är väl ingen snack om vilka som är bäst. Nej, absolut inte. Nej, tycker jag inte. De har åkt otroligt bra båda affärerna. 59,2 var segertiden i detta, det 13:e heatet. Nu väntar hit nummer 14. Och förarna som vi har framför oss alldeles strax på startlinjen, Peter Karlsson och Scott Nichols för hemmalaget, och Magnus Zetterström och Thomas Golob för gästerna. Något som är intressant är just det startmomentet här med Nicky Pedersen på banan 4. Han tittar inte på ytterstolpen, utan han tittar in på innerstolpen. Det är väldigt sällan man ser på banan 4. Och det var nog därför han missade starten kopiöst. Varför vet jag inte, om det är svårt att se magneten just vid sargkanten där eller någonting sånt, men det hör inte till vanligheten i alla fall. Då har vi Peter Karlsson på bana 1 i Röhuva här och har ju en betald hitseger i första med 5-1 med Bjarne och sen andra platser här efter varann, så vill nog leverera bra här. Golob ut igen från bana 4, gul huva. Tyckte inte Golob var övertygad direkt heller i hitet innan, men nu ska vi se vad man kan hitta på den svåraste startbanan. Ja, det är inte svårt det att få med sig mycket poäng från bana 4, men om Hammarby tar en 5-1 här, då avgör de matchen. Ja. Och det kan ske. Det kan ske. Sora har varit snabb när han har hoppat väl från start också, så att intressant ut. Nu, det är 14 hitet. Golob var det bra från fyran. Kan man gå runt där? Peter Karlsson flyttar ut. Det blir för trångt. Zetterström var där och högg. Och så kommer Nichols. Kommer Skåpman också. Det blir de mot båda killarna. Nichols fortsätter att ladda där ute. Nu är det lite racing. Tappa Nichols. Och Hammarby i nuläget behåller sin tvåpoängsledning. Men nu ser man kroppsspråket på Golob också, att nu vill han lite grann i alla fall. En stark tapeten. Varvet kvar. Han var bestämd i första kurvan och tuff. Ja, väldigt tuff att få återraka också och slå igen dörren. Seger för Peter Karlsson. Zetterström och Golob 2 respektive 3. Och ja, 43-41 ledning för Hammarby med tid kvar. Här är starten igen där, och Peter har en bra start från bana 1 idag. Huva slår ett öga och ser om skott i media han inte. Går rätt så långt ut där, och där får ju Golob slå av allt och sätter för dem också. Där var han bestämd, Peter, och där måste man vara på den här banan. Skott kommer under, men Golob vänder till och sen är det i stort sett över. Och tiden var 58,7 och alltså 2 poängs ledning för Hammarby inför det sista heatet. Det kan bli dramatiskt. Missa inte det. Vi är strax tillbaka. Välkomna tillbaka till Norrköping, vargarna mot Hammarby. Det är jämnt, det har varit jämnt nästan hela kvällen. Som mest är det vargarna som har lett med 7 pinnar, men nu är det faktiskt Hammarby i ledning inför det 15:e avgörande hitet. 2 poäng skiljer 43-41. Vi ska göra en förändring vad det gäller publiksiffran som vi gav er tidigare. 1690. De hittade några som hade löst biljett ytterligare.
Kul, kul. Kanske efter kritiken från Morgan. Ja, det kan vara det. Nej, men det är tragiskt. Det behöver vara mer folk. Det är underbart väder som jag har sagt tidigare också. Bra speedway. Ja, Matt säger så här om det totala vi har sett. Ställningen alltså 43-41 för Hammarbys del. Jag tycker vi säger Hammarby en stor eloge. De har gjort ett mycket, mycket bra resultat. Jag tycker Dennis är lite grann en matchvinnare så här långt. Nu är inte tävlingen färdig än. Vargarna vet inte jag riktigt var jag ska sätta någonstans. Jag tycker lite synd om vargarna. De var duktiga förare. Det fattas poäng varje tävling. Väldigt, väldigt små, få poäng. Men de får inte till det. Nu är som sagt var inte matchen färdig. Men jag tycker lite synd om vargarna. De har ett bra lag. Det är någon förare som inte kommer upp i kapacitet och det straffar sig. Vi ska ge resultat från övriga arenor. Västervik, Dackarna 26-34. Där har Darcy Ward som är tillbaka plockat 6 poäng på 2 stycken körda hit så här långt. Indianerna, Piraterna som 31-29 och Elitvedlanda Valsarna 33-21. Och där är David Rud för till sjukhus eller åtminstone fått vård efter en krasch i den matchen. Det är nyheterna från övriga håll. Nu ska vi summera poängen vad det gäller vår match så här långt. Och, vi börjar med hemmalaget, Vargarna. Ja, tittar man där så är det ju Peter Karlsson och Nicky Pedersen som har åkt bra här. Scott Nichols börjar i tävlingen bra tycker jag. Fallerar lite grann i slutet där, men det är väldigt svårt när man startar. Man ser lite grann hur de har haft startbanorna i början av tävlingen också. Men jag hoppas inte Peter Jansson kommer att förvåna sig en gång till nu, utan han tar ut Peter Karlsson och Nicky Pedersen i hit 15. Ja, vi har pratat mycket om Nicky Pedersen, men vi ska ju inte glömma Peter Karlsson som nu också fick en hitseger här senast. Nej, absolut. Peter är ju den som också har presterat och gjort de här omkörningarna vi har pratat om som har varit lite få. Men han har en enorm rutin, han läser hiterna bra också tycker jag. Hammarby så är det Valacek som har motsvarande Pedersens poäng och Soro Zetterström som har lika många som Peter Karlsson. Ja, det känns väl som de också. Dennis Andersson tycker jag avslutar tävlingen på ett enormt bra sätt där. Och vi får se nu vad som ledarna tar ut för killar. Ja, vi ska se om Peter Jansson överraskar dig på något sätt. Vad säger du Peter, vilka är det som ska köra 15 hitet? I 15 hitet blir röd Peter Karlsson, bana 1. Bana 3, blå Nicky Pedersen. Nicky Pedersen, blå. Finns ju en historia till varför man tar ut förarna till olika hit. Och det var likadant förra gången när Peter inte fick åka. Så att fanns en bakgrund till det också. Ja. Bra Peter. Vad var det för bakgrund du är inne på? Ja, då, det var saker som hände i depån som vi pratade om innan det hitet. Ja, alltså, vi drar en lång historia kort. De 2 bästa poängplockarna tyckte vi, 15 och 14 poäng. Så Peter hade andra idéer och det är en lagledares roll att ta ut laget. Så att det var bara vi som spekulerade uppe på då har vi rätt ut ifall alla som inte var med då senast. Lycka till i avslutningen här. Tack, hej. Så ska vi alldeles strax få Anders Fröjd också för valen för Hammarbys del. Men det blev som du hade tänkt det i alla fall. Ja, det känns ganska naturligt. Bra tycker jag också att ge Peter chansen på bana 1 nu. Vi vet att Nicky åker väldigt fort överallt också. Så att, kan vara väldigt avgörande nu. Anders, vilka föll valet på till det 15:e hitet? Jag valde Vallasek i vit bana 2. Sen stod jag och valde mellan Dennis och Zorro från gul bana 4. Och Dennis sa att satsa på rutin så han valde det själv. Annars hade jag nog fan valt Dennis tror jag. Ja, han har verkligen hittat rätt här på slutet. Ja, det var ganska roligt för de ville toppa bort den i 8:e då. Men jag sa vi väntar, eller 9:e kanske det var. Jag sa vi väntar och så tar vi han från bana 1, Vallasek då. Men nu fick väldigt möjligt att... Liksom, det är så små marginaler som avgör va? Och han avslutar med 2-3. Så att jag tror att han är ganska orädd Dennis. Han skiter i om det är Nicky Pedersen eller vem det är utan han går bara ut och gasar. Och det är... Men nu valde han själv att han tyckte vi skulle gå med erfarenhet. Bana 4 är inte så bra här och ha Nicky på jämt sig. Bana 3 är inte så lätt heller. Men var du överraskad då med tanke på att det du säger att Dennis är ju orädd så han borde kanske vilja ta chansen eller? Ja, men vi... Det är ju så jämnt. Dennis har tagit, han avslutar med 2-3 och så har du tagit 9 pinnar och kört stabilt. Och, det är alltså... Väljer man Dennis och han misslyckas så grämer man sig. Väljer man Dennis och han lyckas så det är ju en del av sporten och en del av att vara lagledare. Och det är ju att ta dem med. Men nu valde han ju själv detta beslutet att låt Zorro åka då. Så att det känns ju lättare då. Har du en bra känsla Anders? Ja, Vallasek har varit otroligt stabil idag va? Och jag tror att han löser det från bana 2. Vi behöver 3 poäng för att vinna matchen så att vi går för det. Vi säger tack och lycka till. Tack. Ja, du hörde själv valet i den sista. Ja,
Om jag hade varit lagledare så hade jag valt rutinen, men det är ju lagledaren som bestämmer, så att hade han valt Dennis så hade Dennis åkt ut och gasat dig, kan jag lova dig. Ja, nu blev det rutinen, mycket tack vare att Dennis tyckte att så skulle vara fallet. Detta är startlistan till det 15:e heatet. Peter Karlsson, Magnus Zetterström, Nicky Pedersen och Gregors Valacek, och nu är det riktigt spännande. Ja, Morgan, vad tror du om det här? Ja, men Peter Jansson valde ju helt rätt här. Alltså, de behöver poäng och övervikt. De måste ha 5-1 för att vinna tävlingen. Och det är ju en oavgjort som inte jag räcker för Bergen att kunna klara sig kvar i den här serien. Om nu valsarna fullföljer elitserien, som vi givetvis utgår ifrån. Då måste man välja Nicky på trean och Peter där inne. Och Peter hade ju en bra start och gjorde det bra från bana 1 förut. Så att, då får Nicky ta det tunga jobbet, men det ska han klara. Ja, Vargen har sannoliken inte rå med ytterligare en förlust. Och speciellt inte på hemmaplan. Nej, de har inte rå med en oavgjort resultat här som jag ser det. Utan de börjar vinna den här matchen, och då är det 5-1 som gäller här. Och hur de ska få hejt på Valacek i första hand, det ska bli roligt att se. Men det är två rutinerade herrar nu från bana 1 och 3. Men det är det också från bana 2 och 4. Så att, men bana 1 och 3 är ju självklart bättre än 2 och 4 i alla fall. Vi ska se vad Valacek kan göra här i vid från bana 2. Nu ska det avgöras. Valacek. Eller Peter tar en riktig resa. Och han flyttar ut Valacek, och då kommer Nicky Pedersen på insidan. Och då är det 5-1 läge för Vargarna. Oj, oj, oj. Vad gör Peter nu? Nu måste Nicky se vad Peter är där. Och de har direkt fått en lucka. Nu blir de svårstoppade. Ja, det är Peter som gör hela jobbet, kan man ju säga. Han är inte riktigt där, men han trycker på in i sväng och öppnar upp en laggårdsdörr, kan man säga, för Nicky Pedersen. Och Hammarbyförarna har ingenting att sätta emot här i det 15 hitet, utan det handlar om Peter Karlsson och Nicky Pedersen. Ja, nu ska vi se vad Storro gör. Han har gått omkull där. Men han tar undan cykeln, mycket sportsligt gjort. Och det ska han göra i det läget också. Hade han behövt stoppa det, då hade det bara varit att frysa hitet. Ja, jo. Nu reser sig publiken upp. Peter Karlsson, Nicky Pedersen får ovationer. Vargarna behövde en förmätta. Vargarna behövde en seger. Och de tar den i sista heatet genom de här båda rutinerade herrarna. Och det var Peter Karlsson som öppnade dörren för Nicky Pedersen i första kurvan. Absolut, kanons. En mycket, mycket professionell första sväng och stentufft av Peter Karlsson där, och som egentligen inte var där men tryck på. Vargarna som inte vann, inte vunnit sen premiären borta mot Indiana, tar sin första hemmaseger. Ja, och det satt ju tajt inne, men de visste ju killarna, de där två grabbarna visste exakt vad som fordrades i det här ute, det kunde man se. Ja, snacka om matchhjälte, Peter Karlsson. Vi får heller förstås inte glömma bort Nicky Pedersen som bara tappar en poäng om vi inkluderar bonus. Peter Karlsson visade än en gång att gammal älst. Ja, det skulle vara roligt att se en repris på den här startsvängen, för han var rätt tuff där, måste jag säga. Här ska vi se. Valacek, han har en halv meter på Peter där, men Peter ginar lite grann in i sväng och Nicky är ju med på noterna direkt och skjuter av och går innanför. Och... ja, det är snyggt gjort av Peter Karlsson. Det är tuffa armbågar in där. Här är det också ett svårt beslut, men där ser Nicky kollar lite mitt i sväng vad Peter ska göra och ser att Peter ska gå runt och lägga sig där inne, så att det är suveränt kört av Arkinon. Nu har ni också poängfördelningen i det sista heatet och 2 poäng till Vargarna, 1 till Hammarby och 59,1 var segertiden. Oj, så många breda leenden och leenden utav lättnad här på publikplats. Ja, om man tar som supporter i Norrköping just nu och får se sina två förare gå ut och avgöra hit 15, det är ju vad alla förare vill se. Och lite grann utav den här segern nu, Peter Jansson valde totalt rätt här som vi pratade om tidigare. Peter och Nicky hade säkert pratat om den här första svängen också. Sen var det lite kul att Nicky titta efter Peter i utgången på fjärde svängen här också. Så att, gjorde han? Ja, det gjorde han faktiskt. Han tittade bakåt. Det var kul. Men, vi börjar med att säga grattis Peter, för jag förstår att det här var efterlängtat. Ja, mycket efterlängtat. Jag är framförallt för hemmapubliken och klubben. Och, ja, men, vi, teamkör! Ja, det var mycket bra. Teamkör, ja.
Hade ni snackat taktik inför 15 hitet här? Jo, det är klart man gör, och när man har förmånen att välja banor och på den lilla tajta banan här så är det en fördel att stå på 1 och 3 då. Ja, nu fick vi slå spiken i kistan. Det har inte funkat förut. Vi har haft stolpe ut känns hela säsongen. Och ja, nu satt han och får se om vi kan bygga på det här. Var ni oroliga någon gång under 15 hitet efter att ni hade tagit starten? Nej, inte under hitet. Då var man inte orolig på själva banan. Men, nej, men jag var ju nervös när de kom tillbaka. Vi hade ju ändå ledningen nästan hela tävlingen. Och sen, ja, 7 pinnar upp som mest tror jag. Ja, exakt. Och sen tog de en förmätta och låg med 2 över. Då. Det är små marginaler och Wallasek och Zetterström körde ju bra då, så att det var ju inte givet att vi skulle ta hem det. Mats? Nej, vi pratade om det här förut, Peter. Alltså, tittar man på era laguppställning och hela ert lag så är det ett otroligt bra lag. Men det är precis som du säger, alltså, det fattas någonting. Det är något oflyt. Ni har inte fått med er alltihopa. Jag hoppas att detta kan vara någonting att bygga på. För den här segern är ju hur viktig som helst för er. Ja, men vi har ju varit så himla nära. Och vi har mött både Vetlanda här. Vi ledde över dem i paus. Vi ledde över Dackarna här i paus. Vi ledde över Västervik här också. Vi kom igen på slutet och ändå förlorade alla 3 matcherna. Ja. Så att vi är ju starkare än vad det visar tabelläget. Men det gäller att visa det på banan också. Det finns inga ursäkter. Stort grattis, Peter. Är det så att du har Nick i närheten där så vi kan kolla om han tittar efter dig? Ja, just det. Han vill vara med i bild också. Ja, jag tror det. Släng på honom headsetet också så får vi höra vad han tycker om dagen. Grattis, Nicky. Tack så mycket. Det sista hittet här, har du koll på Peter? Ja, men vi pratade om vad vi skulle göra och det är ju en lite tricky bana här ute. Och han säger om du är med så stannar jag inne vid den vida linjen, men han såg faktiskt jag var med, men så körde han direkt ut till Wallasek som han själv säger, men jag tror jag var clever nog till att lige släcka af för gasen och så kör inne, men så har vi en 5-1. Det är ganska roligt att köra speedway just nu, va? Ja, jag är nöjd med det. Allt fungerar bra. Jag tyckte det är cool. Och det måste man ju när det är speedway. Men man måste också ha de riktiga grejer, där fungerar till mig. Och då har jag haft lite problemer. Så nu tycker jag att det går bra. Och min starter fungerar också riktigt bra. Och nu när det fungerar för dig så måste det vara extra skönt också att laget fungerar. Och att ni får den här segern. Det har varit jobbigt ett tag. Ja, men det är viktigt att vinna på hemmaplan. Nu har vi fått skott med det. Jag syns stadigvæk, at vi har lidt problemer med parfører på lokken. Leverer ikke 100%, hvad dem skal. Og skal afgøre det i sidste hit, det er tøft. Det må ikke hente hver gang. Nej, I får njuta av det her i kväll i alla fall. Stort grattis. Tak så mycket. Nicky Pedersen alltså, som blev bästa poängplockare i hemmalaget. Men han var tätt följd av Karlsson. Ja, det var det. Jag tycker det är kul personligen för just Vargarna som har haft det enormt tungt. Precis som Peter säger, de har haft stolpe ut, de har haft oflyt hela säsongen med förare som har skadats och alla de här tragiska olyckorna. Så att hoppas att det är en liten vändning, för vi vill gärna ha med Vargarna i det kriget också. Sen är det bara att berömma Hammarby. Jag tycker Hammarby har gjort en bra insats. Ja, visst gjorde de en bra match. Absolut, alltså, de har gjort det riktigt, riktigt bra tycker jag. Det var en bra match som helhet, var det inte det? Ja, det tycker jag. Täta hit, några omkörningar, inte tillräckligt många som vi vill ha det, men så här är det i Norrköping. Och är beröm till banpersonal tycker jag. De har fått banan bra idag tycker jag. Riktigt bra. Ja, det var en intressant fight i alla fall. Är det något mer du vill lyfta fram i hemmalaget? Nej, jag tycker jag tror att det är nyttigt av att Scott kommer tillbaka hit. Han känner till alltihopa här, han kan banan och är rutinerad också. Så att tittar man på Vargarnas lag, de är hur rutinerade som helst nu med ett par hungriga danskar och svenskar i laget också. Så att, nej, ge järnet. Vi vänder oss till Hammarby håll då, Magnus. Vi står och berömmer er insats idag, trots att det nu ändrar i en förlust. Jag förstår att det är bittert, men om du ser det som helhet... Nej, men det är precis som du säger. Jag tycker vi ska ta med oss det här. Det är inte många lag framöver nu som kommer gå hit och ta poäng från Vargarna. Jag hörde er att snack där om att Scott kommer med hit och hjälper till nu också. Det är en otroligt stark, stor förstärkning de får hit. Och jag åker ihop med Scott i Polen och han har en otroligt bra säsong. Så att de kommer bara bli starkare nu. Jag är förvånad att de bara har så lite poäng som de har det här året. Vad känner du kring den egna åkningen ikväll? Det är otroligt bra. Alltså det... starterna var ju med. Det är svårt från bana 4 som jag sa i början, och särskilt nu i sista heatet när vi söker oss till samma ställe. Det är inte ofta man önskar att man förlorar en start, men det är där syftet. Då vill jag förlora och vika tillbaka, men då var jag för bra med där helt enkelt. Hur mycket svor du där i det sista, det 15:e heatet när man står bredvid? Vad sa du? Det sista heatet, ja. Hur mycket svär man då när man står bredvid där? Ja, alltså det är ju
man vill ju vinna, så är det. Sen om det är hit 1 eller hit 15, det har egentligen ingen betydelse. Men det är ju känslan att man vill åka hem med en seger. Det är ju sött man vill åt. Men vi tar med oss bonuspoängen härifrån idag. Och det som jag säger, det är Hammarbys insats förra året på bortaplan. Den var ju skrämmande, och i år gör vi ett otroligt bra år igen, måste jag säga. Så att, jag tycker att Hammarby har en framtid. Bra, Magnus, tack för att du stannade till. Tackar. Magnus Zetterström alltså i förlorande laget, som det blev då, Hammarby. Det här är det vi har njutit av ikväll. Ja, i det 14 hitet så var det Peter Karlsson som klev fram här i röd hjälm. Attackade genom första kurvan, men Karlsson gjorde det bra. Golob och Zetterström för Hammarby. Niklas var uppe där emellan Hammarbyförarna, men det blev 3-3. Och då var det 2 poäng in för det sista hitet. Och det krävdes en förmätta för Vargarna för att vinna matchen. Titta på Peter Karlsson här. Ja, stentufft. Han var ju en stor bidragande orsak till att Vargarna kunde gå vinnare i den där striden. Han körde tufft både 14 och 15, och det fordras ibland på den här banan. Och då blev det 2 poängs marginal i slutändan för Vargarna, 46-44. Notering där när det gäller Peter Karlsson. Innan det här 15 hitet hade han kört 3 nomineringshit tidigare och bara tagit en enda poäng. Och det blev 12 plus en bonus för Peter Karlsson, och Nicky Pedersen, han tog 13 plus en, han tappade bara en poäng. Vi ska heller inte glömma bort Björne Pedersen som faktiskt har 3 bonus, vilket är godkänt. När det gäller gästerna så gjorde ju Gregors Wallarsek en bra match. Zetterström var också nöjd, trots ett fall här i sista hitet. Men vi hade högre förhoppningar på Midzinski och Golob. Ja, det kan man ju lugnt erkänna. Och även Troy skulle väl loppa på poäng där på sina 5 hit. Så är det. Det är väl dina profiler, Morgan. Dennis, ja. Andersson och Scott Nichols. Ja, jag tycker båda gör det bra. Scott är inte 100% tillbaka efter den otäcka olyckan han var ute för 4-5 veckor sedan. Får han lite tävlingar kommer han att bidra riktigt, riktigt bra i vargvästen här, det är jag helt övertygad om. Dennis gör ju 2 kanon hit här och avslutar med 2-3 poängar och bidrar stort till att Bayern är så pass bra med i matchen som det är. Sista fråga, Morgan. Tror du att Vargarna undviker jumboplatsen? Det är tufft. Det är tufft. De måste slå valsarna hemma, som jag ser det. Det blir en mycket viktig match. Vi tackar så mycket här uppe från gräddhyllan. Ja, vi säger stort tack också till Stefan och Morgan. Kör försiktigt hemåt. Vi ska summera kvällen och vi ska titta också på övriga matcher och resultaten där. De resultaten förtäljer att Dackarna och Elit Vetlanda ser ut att stärka sin position som de bästa lagen i Sverige just nu. Ja, det kan man lätt konstatera, tycker jag, när man tittar på förarkapaciteten och deras resultat också. Nu har Darcy Ward kommit tillbaka i Dakar.